Hej och välkomna till en ny video av Reika 3 och Ninja pojkarna. Jag är på repris här, men det här är min första match. Jag kör på keyboard, inte keyboard, det är... jag kör på tangentbord och mus. Det här är min första match och vi får se hur det går på den. Jag landar här vid fotbollsplanerna. Jag håller en telefon och filmar. Åh, noscope! Min första kill på keyboard och mus. Det är helt otroligt. Här uppe har jag körkort. Jag har en kill. Det är svårt att köra om ni så här väl börjar och köra PlayStation helt igen. Eller Xbox. Så det är liksom inte lätt. On trap. Nu har jag någon person som kommer då. Jag vet inte helt vart, men... ammo är bra. Nu ser jag inte min loot här, fast det spelar ingen roll. Ja. Jag ska försöka bygga trappa. Det är inte knappen, men så. Okej, nej, nu ska jag skjuta. Sådär. Okej, nu är första bildbattle. Om han bygger. Jag vet inte om han gör det. Ja, han har byggt. Ja. Yes! En kill till. Min andra kill på första matchen någonsin. Eller jag körde en match och hade inte installerat så jag kunde skjuta. Så att det blir som det här var första matchen då. Jag bytte ordning och reloadade lite vapen bara. Och det är Rika 3 som kör. Ni ser inte, när jag spelar in Rika 3, då kan inte ni se introt och outrot, för det går inte att fixa. Men det är kul att kolla på videon i alla fall. Glöm inte att like och prenumerera. Jag behöver inte byta den till en sniper. Jag har ju en sniper redan. Där är de där. De sitter och campar. Kul. Jag måste se här bara. Se om det verkligen är någon liksom. En fin. Och den tredje killen blir i huvudet. Kul. Jag brukar inte få uppleva sånt där, såna fina grejer.
Bra ut igen. Jag tar minisarna istället för bandage. Och pump. Tack. Glöm inte att like och prenumerera, och om ni vill fortsätta kolla på mig, det här är så här. Brukar inte vara så noob liksom, men om ni vill fortsätta kolla på Rika 3 och Ninja pojkarna, då är det bara att prenumerera om ni vill kolla på nya videor. Det där är en riktig bildbattle. Så jag kan snipa dem. Nej. Så jag är osäker. Det är... Kan ju bara gå och anfalla mig direkt. Liksom, typ som en jättemång sniper kan det bara vända mig och skjuta i livrädd. En till sak vill jag säga. Respektera katter. Men katter är så här bra djur. Jag har 3 kit med första matchen. Jättebra. Så, nej, too close, liksom en millimeter ifrån. Kunde liksom få en 4:e kill. Det känns som att han har märkt mig. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan försöka snabbt bra, men... Okej, det är någon glider. Nej. Jag är riktigt lite liv nu. Så. Som ni ser så är det inte så... Bra liksom. Nej.